Hej! Nu är det dags för begreppet kvadratrot. Kvadratrot är väldigt användbart om du ska till exempel räkna ut sidan på en kvadrat. Det här till exempel skulle kunna vara en kvadrat som har arean 36 och frågan är hur lång är då sidan? Det vill säga med kvadratrot så betecknar man vilket tal gånger sig själv blir det som står här under kvadratrotstecknet. Det vill säga vilket tal i kvadrat blir det här. Och det som står under kvadratrotstecknet, det är alltså en kvadratrot, det kallas radikand och svaret på det så kallas kvadratrotens värde. Och 6 gånger 6 är 36, alltså kvadratroten ur 36 är 6. Om här står någon siffra på den här lilla hyllan här, så då betyder det att det är någonting annat än upphöjt med 2. Alltså 6 upphöjt med 2 är 36. Det är underförstått när här inte står någonting. Men det är sen lite överkurs. Man kan fråga mer på lektionen om du är intresserad. Vi ska ta några exempel. Kvadratroten ur 16. 4 i kvadrat är 16, alltså kvadratroten ur 16 är 4. Kvadratroten ur minus 16. Vilket tal i kvadrat blir minus 16? Nå, en kvadrat är ju alltid ett positivt tal, alltså finns det inget tal som gånger sig själv blir minus 16. Alltså, radikanden måste alltid vara positiv. Det här går inte att räkna. Om du har ett bråk, så 9 fjärdedelar, det är ju samma sak som 2 och en fjärdedel, men kvadratroten ur 2 och en fjärdedel, det är väldigt svårt att tänka ut i huvudet. Och det här är meningen du ska göra utan räknemaskin. Så för att komma lättare undan så tar du kvadratroten ur täljaren och kvadratroten ur nämnaren. Alltså har du ett bråk, har du en multiplikation eller en division, så kan du ta kvadratroten ur faktorerna, det här skilt. Det vill säga, eller täljaren och nämnaren i det här fallet. Så det här är alltså samma sak som kvadratroten ur 9 dividerat med kvadratroten ur 4. Kvadratroten ur 9, det är ju 3, för 3 i kvadrat är 9. Och kvadratroten av 4 är 2, eftersom 2 i kvadrat är 4. 3 tvåondelar är samma sak som 1 och 1 halvt. Jag gärna svarar i samma form som uppgiften. Har du ett uttryck, det vill säga har du en addition eller en subtraktion, så måste du utföra den först. Det här är i princip som om du skulle ha en parentes runt och då måste du göra den göras först innan du räknar kvadratroten ur radikanden. Så börja att räkna 9 plus 16. Det är 25. Och kvadratroten ur 25 är 5, eftersom 5 i kvadrat är 25. Så det här var lite början om kvadraträtter. Lycka till med det!